5, 4, 3, 2, 1, kör! Start! Höger 5, 80. Höger 4 plus, i vänster 5 minus. 20 höger 2 minus. 70 vänster 2 plus till krön. Vänster 2 till krön. 20 krön, öppen hårnål höger plus. Öppen hårnål höger. Till vänster 4. Till krön 60. Höger 2 plus nyper i vänster 3. Höger 2 plus nyper i vänster 3 här. 30 hårnål höger. Hårnål höger. 120. Vänster 2 minus till lyft. Vänster 2 till lyft 100. Höger 4 i vänster 1. Vänster 1 här. 30. Vänster 2 plus nyper i höger 4. 50. Öppen hårnål höger. Sten inner här. Sten inner. I tvär hårnål vänster. Mål.